Vad var det du... Och And what that were... is not my face. Vad var det du skulle... Min mjölkskummare? Ja, vad har du gjort? <laughs> Vilken mjölk har du skummat? <laughs> Va? Vad händer nu? <laughs> Det här är avsnitt 74 med spelsnack och idag är vi, jag Johan, vi är Robin Klart jag är. Jimmy Ja Och Emma! Yes. På var det inget burr den här gången? Var det ingen som bara röt till den här gången? Jag släpper det för ett avsnitt det, det, och alla bara ja. Det, ja. det, det var jag som röt vi. till när jag skrek Emma Ja precis. <laughs> Vad har vi för burr? Emma. Vad är det för burr? ja men alltså liksom ryter till lite mar lite, lite go liksom så här ja. Vi är Robin. Ja, Han brukar ja, låta nu. som en pervers uh, burr, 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 burr. Pervers, en pervers apa. Jag vet inte de vart fick det ifrån, men en pervers apa. Ja, nej, de, de, ja. de brukar låta så. Pervers de apor. gör det ja. ja. De här mm. aporna. Mm. Jag vet inte hur jag skulle låta som en pervers apa, tänker jag säga. Jo då, prova Emma. I'm not gonna try. Nej. Det är bara att göra lite yoga liksom. Ja, oh, det <laughs> inre morret där du. Mm. Nej. Nej, vi, kanske, vi kanske borde kalla henne Morran nu istället. Usch. Oh, ouch. Ja, mm. oh. oh, har vi valvecka eller? Ja, Jimmy, är sjuk? Äh, ja. Nej! Jag, jag vistas bland, bland människor nästan varje dag. Jag har inte blivit sjuk än. Helt otroligt. Har andra blivit sjuka av dig då? Alla andra är dödssjuka runt de om <laughs> du är, som det är här, den. <laughs> jag, tror, jo, jag tror faktiskt att jag är, den, jo, jag är faktiskt den enda på jobbet nu som inte har varit sjuk. Men det är bra, då får du pluspeng och skäms för att du tog ut några sjukdagar ja, ja, men, sig, om, men om jag, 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 är, jag är ju bara extra så att jag är sjuk så blir det inga pengar alls. Ingen som bryr sig heller jag om jag bara om han är, är sjuk. 43 graders feber, jag bara jag jobbar. <laughs> jag är inte sjuk. <laughs> Jimmy är numera livrädd för att vara sjuk såhär. Jimmy bara dra in lite grann, lite luft i näsan och så hör man ett litet pip. Alla bara 'Är du sjuk Jimmy?' Jag, bara, jag är inte sjuk, jag är, inte, är, sjuk. Sjuk. Jag är inte sjuk, <laughs> Men jag är inte sjuk. <laughs> jag har inte varit sjuk på jättelänge nu, det är Visst, vis, visst Jimmy. du Du är inte sjuk. Nej. Jimmy vågar det kanske är så att inte aldrig har är sjuk länge. egentligen. Kväver hostningar och <laughs> Antingen alltså, du och bara, nej det, det är lugnt, det är lugnt! Jimmy alltså. Ja. Uh -huh. nej. Frisk är du, ja. en gång Jag är nästan alltid men. frisk. <riser> Brukar man spela tv-spel när det är så här varmt? Ja. Det är svårt. Alltså, nej. Jag, nej. Nu jag har jag det så det är lite svårare. Men Du har inte att spela på? Jag har 3DS, men jag har bara ett spel. En Game Boy. Ja, då du och en Gameboy. Och inget... Du, jag hade det där på. Under hela tiden jag var hemma. Jag fick inte en enda street pass och jag var typ på centralen. Vi, vi, hade, ju några, vi hade ju några bekanta som var i, i Japan för ett tag sedan. Och de fick heller inte mer street pass. Ja, det är sorgligt. Om de inte ens gör sånt i Japan, så varför ska man göra det i Stockholm? Det är bara Jimmy som bluffar hela tiden. Det är bara nej. han som jo, sina nej, fake streetpass från sina, sina mm. spökkompisar. Jo, för att Jimmy, du sa att du bor i Stockholm, då måste du få streetpass hela tiden. Sätt på ja, den men... så kommer du se att det kommer grejer. Jag får sju om dagen här i Sonkaby. Det... <laughs> <laughs> bor... Jag har aldrig gått med min 3DS på i Stockholm, men det... jag tänker nej, uppenbarligen. det är ju större chans att man får streetpass när du är i en storstad, eller när du är ute på landet, där det bara i princip är jag. <laughs> <laughs> ja, höstarna streetpassar med mig hela tiden. Jag, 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 jag ihåg men, att man jag, jag är med liksom så passivt i facebookgrupper, typ så här, Wii u Sverige och sånt där. Och Det brukar mest vara underhållning med folk, är extrema fanboys. Men eh, i början där med 3DS och sådär så var ju folk liksom, åh men man kan gå till den butiken där, för där har de 3DS och då får man streetpass där. Och så och ilganten där så har de en 3D-så den har också streetpass på, så går man dit också, så, så folk har tips om vart man skulle gå för att få streetpass och grejer. Man bara liksom... Och den oj. där snygga expediten, han har en trend 3D-som alltså, är på 24-7 alltså. Mm. alltså ja, men det var ju så att alltså, flera, flera butiker hade ju på sånt för att bara att... Ja men sen släppte de ju, släppte inte upp Nintendo någon så här grej som man kunde fixa en egen typ streetpass-hotspot? Jo men så, kunde så få street tog pass de bort det. Yeah. Ja, de folks... hade ju typ att det fanns på typ McDonalds eller något ja. sånt där. Alltså, så jag kunde måste kunde sitta upp en där själv. Och så kunde man exploita det, så man kunde ja. få Street Pass från vem som helst. Uh... Men de, men, och det går fortfarande att exploita själv, men de ställena som fanns har de börjat stänga ner då. Mm. Det fanns typ på Centralen i Göteborg och sånt där, men det har de stängt ner. Men varför mm. har jag missat det här? Det här alltså, är ju re... typ community som har mitt namn Ja, det, det var ju ett tag sedan nu och folk, det var mest extrema nördar. Säger du Såna att jag är, är sen? Är... Mest rikast, ja. <laughs> ja. <laughs> Tror, är... Ja men det är 3DS. Jimmys fel, jag blev helt högt på det där 3DS släpptes ju 2011 yeah. ja, Men Alfred var ju också väldigt peppad, han bara oh, “Titta på alla mina pussel de kan ändå dag bli dina” <laughs> <laughs> och jag bara “Oh my god” Ja men det är därför det är så himla kul när vi har haft de här spelträffarna och sådär, för att då brukar man ju ha, alltså, jag kommer ihåg då när det var lite större, Då vi var typ 40 pers, då hade vi ett bord där alla satte sin 3DS på, det var typ 27 stycken, jag tror alla 3 var där, det var asnice mm. Och sen så var det typ, så kom man till någon fiende i det här Street Pass quest så behövde man ha en eh, mi som hade en ljusblå tröja. Sa man åt slå folk att byta till Ja, eller så var det typ en som hade en ljusblå tröja, och så just den min fick man ju inte typ på flera, liksom typ två dagar eller något sånt där, för det buggade i systemet. Jag, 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 vet jag vet att folk, för, jag vet att man till folk, och då började folk så här byta tröjor och sådär. Ja, men det är ju fusk. <laughs> <laughs> Men ett bord fullt med Therése ja. det är helt okej. Okay. Ja. <laughs> så det är så kul. Okay. Så, så jag betalade i princip stort sett inträdet till Retrusbergsmässan i år just för att kunna gå runt och streetpassa med folk. Var, är det, var det mycket streetpass där? Mm. Ja gud, jag fick ju hela tiden! Det är, Men Jimmy! Man fick ju mig. hela tiden Men jag, för Det på. finns en gräns som man måste öppna och gå igenom dem? <laughs> ja, så du bara. får ju bara ha tio i rad så man får ju titta med mellanrum. Ni vet Abba. att jag var på Retrospelsmässan sist gången så fick jag ju typ tid direkt. Ja, jag alltså, vet! Ju, jag måste åka dit, herregud. Ja, ja eller hur. Vad händer? Pussen, ge mig. Du var så, jag var ju så himla besviken när jag inte fick Martin uh, på streetpass när vi var på Retrospelsmässan. Alltså jag tog på honom till och med och vi fick inte <laughs> varandra. <laughs> <laughs> jag tog på honom och fick ingen streetpass. <laughs> ja, jag är så himla besviken. Jävla lurendrejeri. Ja, eller hur? Oh well. Ja. Ja, men där har väl egentligen Nintendo gjort en sak som var relativt intressant. På ett jo, sätt. Men, ja, men det, här, alltså det, det är ju en kul. Alltså det är så typisk Nintendo-grej. De lägger in såna här extra grejer i sina maskiner. Uh, som är rätt så kul. Ni kommer ihåg typ, första DSen hade ju Pictochat? Ja. Ja, som var, <laughs> var så himla jag var så så besviken, jag var, själv. Jag var så besviken på att, att de aldrig gjorde en online-version av Pictochat till typ 3DS men det kom ju typ det här letterbox. Jo, jo men det var ju att man skickade meddelanden ja. och det funkade jättesäkert och sen de stängde de av det till slut. Ja, de stängde av det på grund av att folk skickade snusk till varandra. Ja. Och jag var så här. det var så jävla kul för jag tänkte så här, vad Men är det, folk, är det folk som har anmält det eller kollar de igenom meddelanden ibland? Ingen aning, för att man kunde väl bara skicka med till sina kompisar dessutom. Ja. Det roligaste var att jag kommer ihåg när de stängde ner så här. Och så bara, men gud vad tråkigt att den stänger det var så himla kul att skicka bilder till varandra och det enda jag och Oliver skickade till varandra var snusk. Åh, <laughs> oh. men surprise, alltså, surprise. Therese har ju ändå liksom en, en lista med folk som är online och sådär ändå. Man kan kolla vem som har igång sitt i Och Det var så enkelt om man bara kunde klicka där och så kunde man starta en chatt med den personen och så. Alltså man kunde gjort exakt som det var på DS med Piteå Chat. Mm. De har inte ändrat någonting än. Men risken finns ju att du skickar snusk. Ja, jo. Ja, precis. Mm. Så Gud kan man inte det. Ja, <laughs> nu ska, ska Varför stänger de inte ner eller? Miiverse då? No, men nu ska de göra om Miiverse också. <laughs> de ska göra om Miiverse jag kommer inte exakt ihåg vad det var, men det är typ Men förhoppningsvis de, blir det väl bättre då? Eller... Ja, några grejer skulle typ bli sämre, alltså, nu är det mer typ Jag tror det är svårare att synas sådana där, för det blir typ så att, ja toppbilderna och sånt hamnar liksom längst upp och sen alla som typ inte får likes, de, de, de syns liksom inte. Så det är typ sådana grejer, har jag för mig. Oh, oh, en annan grej. Du vet, de ska göra om hela UI på Xbox One ju. Och... Mm. Så och det blir mer typ, Windows 10. Ja sedan. precis, det ska bli Windows 10 och typ guideknappen kommer tillbaka. som det funkar typ på 360 så att du får upp menyer och lite här grejer. Istället för att gå ut till uh, dashboarden. Men, de tar bort typ det enda jag tyckte var bra med UI på Xbox. De tar bort Snap-funktionen Helt? Va? Ja. Så som jag har förstått det så försvinner Snap-funktionen vilket, det har de förklarat idag. varför? Nej. Nej, men herregud det är Microsoft, det är klart de inte förklarar varför. Men det är typ att Jag, vet att, jag tror att Netflix har tagit bort, så du kan inte snappa Netflix-appen längre på Xboxen. Uh, och Jag tror att om de tar bort Snap-funktionen helt, så kan de även frigöra kraft till spelen istället. För att då behöver ni inte köra två appar på, på samtidigt på det sättet. Så det är väl typ det. Men det är jättetråkigt för jag kommer att jag brukar ibland så Men då borde de ju gjort som PS4, för PS4 har ju en processor Som är dedikerad till UI i princip och nedladdningar Ja men så, ha, så har ju också, hade inte Microsoft typ Alltså var, var det inte så att den kör typ på tre olika OS? En för Kinect, en för spel och en för appar och sånt där. Men då... Ja, men har de något liknande? Jag vet inte om hårdvaran har något liknande system som PS4 då? Mm, jag vet inte, alltså, du, kan, du, har ju appar, du kan ju ha appar på, alltså, jag kan ju ha Netflix på i bakgrunden, så ja. man kan liksom, jag kan gå in i ett spel och sen hoppa till Netflix, men jag tror det är väl det att det krävs ju mer kraft Och sen köra dem exakt samtidigt, liksom, ja. sida vid sida. Uh, och så att, ja, så, jag, jag är nästan helt säker på att Snap försvinner, och det tycker jag är tråkigt. Ja, det, är att det. Att det var så behändigt att få upp, ja, men till exempel party och allt, du behöver ja. som liksom inte gå någonstans. Ja det är skitsmart. Uh, uh, så får man ju se då Windows 10 fungerar, men, det kan ju hända bara att det en ny ovan.. Det, är det kanske bara så att läggs menyer ovanpå. Ja, men det, att kommer det, väl inte vara... inte det kommer väl vara mer kontrollanpassat antar jag då? För att det, är det väl, har det väl inte varit nu? väl? Det har varit väldigt äh, Kinect inriktat ja, väl? Det har blivit mer och mer kontrollanpassat. Ja. Så att det, är ju, det är ju såklart, alltså, det är ingen bryr sig om Kinect längre. Det inte nej precis. Just, men det jag äh... såg nu, elganten hade specialpris på Kinect nu. Den kostade ju typ ingenting. Det var typ 2 3 eller någonting tror jag. Mm. Nej inte Kinect alltså. Jag menar nej, nej, nej. Xbox, uh... Xbox One utan Kinect. Ja Xbox One är fan billigare än Wii U. Ja. Det är den har blivit sjukt billig. Ja, alltså Xbox One kostar typ lika mycket som 360 nästan. De kanske skulle ha släppt det samtidigt som, alla, som de släppte Xbox One överallt annat. Mm. Bara en tanke sådär. Att man kunde ha fått den samtidigt som äh, för Jag har ju precis köpt PS4 nu och jag är ju liksom, för att eftersom jag köpte ganska mycket PS3, för PS3 var mitt första TSM jag köpte till, till NextGen, även om jag köpte det ganska sent också då. Um, och där var det så irriterande om man typ <coughs>, gjorde någonting och så behövde ändra inställningen eller någonting. Då var du tvungen att stänga ner spelet. Men nu kan du ju komma in i nästan alla menyer och fortfarande ha igång saken i bakgrunden. Liksom. Ja. Bara en sån sak känns ju liksom jättelyft liksom, på eh, ja. användarvänligheten. Men Det är jätteskönt och det skönt med PS4 också att den är otroligt snabb. Ja, Nej, det är jättebyggt verkligen. Ja. Det är inte Xboxen, den är inte snabb. Nej. Men den, det hoppas man väl lite grann på att den blir nu när de, ifall de liksom skalar uh, av lite Eller så blir det tvärtom. Ja, precis. Ah, eller så blir det ju tvärtom. Vi. För den är fan så jävla Ska nu, de släppa alltså. den uppdateringen på typ samma tid som Windows 10 kommer då? Mm. Eller? Nej, jag tror den, också den stora grejen kommer också i höst. Jag tror det blir typ mm. samma uppdatering som är den här bakåtkompatibiliteten ska komma till alla. Mm. För det ska ju komma... Windows 10 släpps väl nu i månaden någon gång? Ja, nu är slutet av Juli tror jag. Men nej, Xboxen kommer inte att ändras helt än. Utan det blir i höst. Och sen spelnyheter till Windows 10 är ju nu typ att de ska släppa, vad heter det, Minecraft. Ja. I Windows 10. Och har man, har man spelet till PC så får man det gratis. Ja. Så det, det var jag positivt överraskad över. Jag trodde man, åh oh, nej, ska man vara tvungen att köpa det en gång till till PC. Men nej. Nej, gratis uppdatering. Är nice. De försöker verkligen få över folk så att liksom Windows 10 blir liksom en legitim spelplattform. Ja, men, men jag tycker det är ganska kul i alla fall. att de, för att, Det verkar ju dock som att det är, det är touch-versionen som de portat över. Um, alltså pocket-versionen. Uh -huh. uh, för man kan spela multiplayer mellan Windows 10-versionen och pocket-versionen. Um, det känns ju lite så där. Uh, men på samma gång så är det ju kul men en utgåva då som är liksom på tangent och mus och du kan spela med touch och du kan spela med kontroll. Ja. Så det ska ju bli men intressant att se om de gjort. Ja men det, det kan ju inte vara en sämre versionen än den som den finns till PC. Det måste ju fortfarande kunna vara. Jag tror att det är det. Jag tror att det är pocket-versionen. Och där fattas saker. Ja okej. Okay. Uh, men men typ, på samma det vore ju stort... konstigt om de typ begränsar värden och allting. Ja alltså du kan bara spela multiplayer player med sju personer tror jag ja vad är det på vanliga då? du då? Ja, det beror på hur bra server du har. Teoretiskt ja, okay. kan det vara hur många som okay. helst. Ja, men då ja, känns ju väl, det känns ju som en nedgradering liksom. Jo. Sen vet man ju inte hur de uppdaterar den. Så. Nej, men det är ju möjligt att, att de helt enkelt har tänkt och... För att Minecraft är ju, ju skrivet i Java. Och antagligen är tänkt att de, att de ska porta över kanske till något annat programmeringsspråk som är mer smidigt på Windows. Och sen integrera med alla Microsoft-tjänster och sådär. Ja. Kanske, tanken är kanske att detta blir den nya versionen, det vet man ju inte. Ja, och det ska ju komma en massa Xbox-grejer till Windows 10 också. Ja, man kan streama och grejer. Mm. Så det är typ, ja, man ska typ kunna streama Xbox-spel till Windows 10 också var det ju tänkt. Det är, ju, det är ganska smidigt om du har typ en, om du är så rik så du har en sån här, vad heter nu då? Surface Pro eller Surface eller någonting sånt där. Ja. Så du, då blir det ju typ Wii-grejen, att du kan sitta var som helst och spela ett spel typ. Ja, precis. Och då, kanske du kan spela, då kanske du kan sitta längre ifrån än <laughs> Ja, Men det är i alla fall skönt att deras system i alla fall pratar med varandra. Ja, jo det är det ju. Det är väl Bara... tack vare att de börjat komma till det här butiksystemet. Ja, och sen det blev ju he efter hela soppan med Xbox One också, så de omstrukturerar ju företaget efter det. Ja. Liksom. Så att det liksom, de bytte ut nyckelpersoner och, och just det att, liksom att det inte är så stor rivalitet mellan grupperna. De kombinerat med hela soppan Windows 8 då. Ja, det är också då. Det är också då. De verkar ju De sig extremt mycket med Windows 10. Mm. Ja, men det var så intressant för det släpptes ju nu en... Um, IGNs Xbox-podcast hade en, en, ett samtal med Phil Spencer, Peter Moore och sen, vad fan heter han? Seamus Buckley tror jag han heter. Som skapade första original-Xboxen. Mm. Uh, och då satt de ju ner och pratade och då, då, då hörde man liksom historier liksom som att många inom Microsoft trodde inte på Xbox överhuvudtaget. Liksom. Mm. Uh, och att, ja men liksom att där, där fick man liksom höra historier om att de, liksom, de har inte varit liksom som en enhet utan det är små grupper inom företaget som konkurrerar med varandra i princip. Uh, och Det var också så intressant grej att, att höra liksom, Phil Spencer sa ju också ju det att eller ja, man fick höra det att det var... Förra året c 3 du vet när den bara visade spel och sådana där grejer och liksom ja. sket i siffror och allting. Att det möttes på motstånd från de högre personerna inom företaget. Att De ville fortfarande köra du vet, där, tv och sådana där grejer. För men, att de tycker alltså, att Xboxen... högre personer då? För de har ju relativt nyss fått en ny chef i Microsoft. Ja. Han, jag kommer inte vad han heter, men han är indisk för mig. Ja, precis ja. Uh, Någonting, något namn. Någonting ja. Nadaja eller något sånt där. Ja precis. Ja. Santo, Janal, ja. Ja, sånt där. Jag är jättedålig på namn. Och Antar, för det är det vi har för mig, det har tajmat rätt så väl omstruktureringen tror jag. Och han har kommit. Om det är att han har börjat rensa upp. För att han innan honom var väl developer, developers, developers snubben eller? Nej, fan. det var väl, var inte var inte Steve Ballmer som var vd ja. för Microsoft? Mm. Ja, det är developers, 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 developers. Ja, okej, okay, det var han, okej. Okay. <laughs> <laughs> Och han uh... var ju väldigt så här liksom konstig. Så... Ja. Ja. ja, men just det liksom att efter, Men det, det, det märkte man ju med Xbox One också. Det verkar, det verkar som att det var så många som drog liksom maskinen, ja. hur den skulle vara, så att det liksom blev helt, så att de, verk... så att de verk... det är i alla fall beundransvärt att de har hamnat i alla fall på rätt kant. Och det går ju bättre, alltså man ser det liksom Xboxen blir mer attraktiv hela tiden. Jag tycker de... de lägger fokus på konstiga saker som också, sådana här nya. Eh, Pro, eller vad hette den? den heter... Pro-kontrollen? Hette den, heter den, heter den, heter den något annat väl? Äh, Elite-kontrollen! Elite ja, Elite. ja. liksom, alltså, det är väl en kul grej för folk som spelar extremt mycket, som sliter på kontrollen och så där. Eh, men det har ju redan funnits sådana nischade kontroller från eh, olika märken och sånt där. Ja, men det skulle inte förvåna mig om de ger sådana till populära streamers. och sen så får liksom Som reklam, och sen så jo. får liksom folk fråga vilken kontroll kör du som? Liksom att det, är, det är bara det att köpa en kontroll för 1 fem. Ja, fast sådana som spelar mycket, de gör ju det. För den här vanliga typ grejen kostar ju så mycket. Alltså den typ, jag kommer inte ihåg vad det är för märke, men det finns en sån kontroll du kan byta ut lite ja. vad som helst. Ja, MLG eller någonting. Är. Precis, men det är väl deras sätt att försöka slå sig in på e-sportmarknaden och sånt också. För Halo 5 ska ju vara väldigt e inriktad. Och det, och ja, antar jag antar att det är den grejen. Att det är sport mm. och sådär. Mm. Men generellt så tror jag för en helt vanlig person som bara sitter och spelar ett e-spel så känns det nog som en, kanske ett konstigt fokus med den kontrollen. Mm, absolut, mm. men det är, i alla fall ett, det är i alla fall en gemensam linje som fokuserar på spel och det ja, bästa inom spel. så att jo, Istället för att, det. att sitta med här absolut. har du din nya tv-kontroll. Oh, ja. mm. <laughs> så att det är kul. För det vet att de har släppt i USA, typ tv-tuners och grejer till Xbox One, men de har inte liksom Uh, gjort jättestort såhär, uh, reklam för det. Mm, och där uh. har de ju ett annat problem med Xboxen, det är just det att, för det kommer ju också liksom uppgifter om att hur dominerande PS4 är. I Europa uh, iallafall. Uh, ja, och i Japan. Uh, uh, ja, men, men Japan, Japan är, det, är aldrig uh, Xbox. Nej, så. precis. Det är liksom att om någon köper en Xbox One i Japan så undrar man vad det är för fel på den personen. ska skam med familjen. Ja, men uh, precis det svarta fåret. <laughs> uh, men så att då, då är det, så det är ju som Xbox har haft just det att det är en sån amerikansk konsol. För att då var det mycket innan den släpptes överhuvudtaget var ju det att många av de här funktionerna så bara att det där kommer vi inte vi får se Europa för att det där är amerikansk publik. Vad då vill uh, inte alla se liksom fotboll, American football? Nej, men det fyrre. märktes ju när konsolen släpptes också här för att många funktioner som liksom skulle ha fungerar inte här för att det är inte That's för vår ja, och då har de redan profilerat sig som en amerikansk konsol och då är det ju klart att det blir som det blir. Men så lägger de ju större fokus nu på Gamescom. De ska ha en presskonferens där och visa upp en massa spel också så att de försöker ändra det också. Ja, så alltså, se hur det går. För men jag tänker Playstation har väl inte haft så många saker som är till exempel bara för Japan eller? Nej, men det är ju... Det är väl det i också... så fall Gai Kai-grejen då? Ja, men det är ju också det som är grejen. Att den har inte haft någon så här ”Åh, men det här kan du bara göra här”. Utan det är så här ”Ja, men det här är en spelkonsol, enjoy”. Ja, det, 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 enda, är det. det enda är ju kanske då att typ PSN-spel är uppdelade och sådär. Ja, uh. ja, men precis. Det har ju de, det är ju de varit sämre på. Ja det har ju det varit bättre. Att det kommer ofta samma spel i alla regioner. Uh. Och sen har ju sen just med Playstation 2 var ju så himla stor också liksom. Så att det, även PS3 hade ju en stor dominans i Europa förutom Storbritannien oh. Där var jag 360 störst Det var ändå 360 en bättre maskin en en, Än mig. Xbox One? En PS3? En PS3, ja det håller jag också med om Ja det var det Jag håller också med om det faktiskt PS3 var alldeles för spretig, Den var försökte göra var för alldeles anonym allt. Ja, äh? men det är det som är så kul för att typ Microsoft Xbox One är som Sonys PS3. Precis, precis. Ja, så men så alltså, ja, men PS3 hade ju problemet med voice och, ja. och allt det liksom. Ja. Men vi har blu-ray-spelare och du kan kyla din läsk och du kan få fläkt på sommaren och, ja. och du kan få gratis biljetter till Gröna Lund och spela ja. spel. Den har, den har ju extremt mycket funktioner med, med typ färgrymd och ja. hur man ser på typ blu-ray-filmer och så Man kan spela in ställa in hur mycket som helst med olika färgsystem och bit och 24-bit och olika ljud och grejer. Men liksom, men hallå, det är för spel Ja, det finns till och med printer settings. Ja. Men det, men det, var, det var ju, det var ju, ja, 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 men ändå, liksom när man ska, alltså när man ska konfigurera PS3 första, första gången liksom, var såhär bara, jäklar vad många menyer. Mm. Var ska men det jag ska jag gå in? Tidigt i PS3-tid så kunde du ju installera ett, ett andra OS på den liksom. Ja, det kunde man göra. Du kunde installera, du kunde installera Linux på Ja, men det blir ju ramaskrin och de tog bort det ju. Ja. Hade, de hade ju sålt maskinen ja. äh, med, med, just, med just det liksom att, att ah, du kan installera i den. Precis, det var ju, de hamnade i blåsvärd under det också. Ja, men det är ett annat Sony idag. Äh, och ja. äh, Microsoft verkar ju ändra på sig mycket fortare än vad Sony lyckades mm. göra. I Sony tog den en hel generation. Microsoft, de hoppar hoppade på liksom att de började redan reparera det innan Xbox 1 släpptes. Ja. Ja. ja, ja, så ju, att, ja. Mm, ja. ja. Men Johan, på tal ja. om just den här nya eh, Sony-grejen, du har precis köpt ett PS4. Ja. Hur, känner, hur känner du liksom skillnaden nu när du har liksom sett den? För jag har haft den ett tag och ser liksom utvecklingen när man har haft den och sen så ser jag den när man inte har haft den och sen köper den. Hur du tycker den skiljer sig liksom mot PS3. På det sättet. Mot PS är det extremt. Och det, det var ju som jag sa förut liksom att man kan ha igång ett spel och fortfarande gå i inställningarna utan att den säger att oh, du måste stänga av spelet mm. för att kunna göra det här. Men liksom eh. hur, är du, är du nöjd? Ja Det, det, det är allt. Men jag har ju inte köpt så mycket <laughs> spel än. Alltså jag har, jag har, men jag, alltså, jag har x antal PSN-spel som var gratis. Eh, då. Och det kommer ju nya nästa vecka. Någon gång väl blir det väl? Ja, den sjunde. Ah, ja, precis. precis. Uh, och, uh, och jag köpte B4. Alltså, um, mm. Så, ja. Så, uh, um, så det enda var väl då, det var väl med det typ att eftersom det är sommar så är det massa sommargäster här nu för jag bor ju mot kusten här. Um, så då har, kommer alla sommargäster med en bredband. Så mitt bredbandshastighet är typ halverad. Så det tog ju typ långt över en natt att, att ladda ner typ B4. Och då upptäckte jag, aha, men då, då har jag inte laddat ner allt DLC. För det skulle man göra separat. Och du körde all DLC, eller ingick den liksom? Nej, jag, jag tog med det. För att när man, alltså om, för jag, jag, jag känner att jag vill ha alla banor och sådär. Mm. Och, och när man köpte spelet, premium edition då, med, alltså det var liksom spelet plus premium, då var det billigare än att köpa fysiskt plus premium. så... Ja, men då sa vi det lika gärna. Ja. Men ja, men det var nice. Och sen har jag, nu har jag, jag har ju redan spelat PS4 när jag varit i Småland förra året och i år. Men då spelade jag bara Watch Dogs förra året. När du spelade Outlast <laughs> också. Place. Ja, i två sekunder. <laughs> men jag men alltså, jag, jag märker... tycker det är olika det där när man har en liksom, egen konsol när man spelar på någon annans. Ja. Även om det är samma, alltså, det blir en helt ja, men jag, annan jag, grej. Jag, man får mer tid med det, man kan kolla ah. menyer, man kan känna kontrollen mer på ett annat sätt och sådär. Ah, och jag märker precis. att alltså, kontrollen är förbättrad från PC-kontrollen triggers och sådär. Men jag tycker fortfarande att triggersarna sitter i helt fel vinkel. Så man kan fortfarande Det blir fortfarande fel på något sätt. Om man jämför med typ Xbox-kontrollen eller Xbone-kontrollen som är perfektion i princip. Den är extremt mycket förbättrad, men jag känner fortfarande att triggersen är på fel ställe på något sätt. Jag kan ändå hålla med. Mm. Mm. Så det blir lite jobbigt i fingrarna. Speciellt när man kör bilspel om man ska hålla på och gasa och släppa på gasen sådär. Om man bara trycker på den ibland som ett skjutspel så blir det en sak. Men när du har ett bilspel när du ska hela tiden hålla den på den i olika lägen så är det... Ja, inte så jättebra. Men mycket bättre än ps kontrollen PS3-kontrollen, såhär... Om man tänker liksom skjutspel på PS3 då sköt du ju på L1 och L2 istället för att det går inte annars. Bilspel på... PS3, ja men då gasar du med andra knappar för det går typ inte gasa på dem där. För man bara glider av dem liksom. Ja. Nej, det är ju... Men det som jag tycker PS4-kontrollen har över alla andra kontroller. Är att den är så jävla skön att hålla i. Ja, alltså den är skön att hålla i. Den är skitskön att men hålla i. Men det är triggersarna som är ja. lite sådär. Men sen, och sen styrkorset är liksom ännu bättre än ps 3 och PS3ans styrkors tycker jag var jättebra. Spakarna är bra. Ja, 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 jag, jag tycker inte om spakar. Gummit håller. <laughs> <slut> <laughs> ja, men, men det har jag, läst på, jag har läst på internet att tydligen så har gummit blivit successivt bättre under månaderna efter release. Så ja, det ska det bättre jag bättre. Men annars är det bara att gå in på Ebay och beställa expon spakar. Ja, det är de jag, Nej, har på jag min gillar. på Ja, för det känner jag skillnaden. För du har ju satt på äh, expon spakar på din ja. Doroshok. Ja. Jag har ju såna här, eh, vad heter det, uh, typ. som man sätter över. Ja, uh, sådana alltså, här överdrag. Mm. Precis, så de blir liksom lite större jag tycker det är jävligt nice. För Det känns som tummarna ramlar av på dina Xbox One. Ja, uh, okej. Okay. Uh, jag har ju lite större händer. De, de är ändå små De är, så små. är, ju lite... de är typ små och sträva uh. på din. Precis, ändå... de är lite högre. Och sen så har du med den där kanten, för att jag gled ja. av på PS4-ans... Jag tyckte att jag gled av dem. Ja, det, det lite. Jag också Man glider mot kanterna hela tiden. Mm. Medan har du Xbox-stickor så sitter dina tummar på. Men då är ju stickorna också lite, lite högre än vad PS4-ans originalstickor är. Ja, det, och vilket det är innebär sak. att den känns snäppet sladdigare. Ja. Du får ju mer kraft uh, när du rör i spaken Jo. Men det är en smaksak. Mm. Ja. Och sen tycker jag det är väldigt förvirrande att de har valt att kalla den här, att det finns den här optionsknappen och vissa spel använder touchpadden som uppdelar i två knappar och att det ena är start och det andra är typ som select och det är inga problem faktiskt. Nej, men det är lite förvirrande i början bara. Ja, ah, vanlig um, sak. Och så, mm. för jag brukar trycka på share-knappen när jag trycker på select Ja, eller, ah, det gjorde ett, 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 också, jag. Och ja, det början. Och så blir det liksom oh, share-menyn. <laughs> liksom för för options-knappen kan vara vad som helst för spelet medan kär är alltid share. Liksom. Ja. Mm. Um, men kärknappen är fantastisk knapp. Alltså, det är så mycket lättare att fixa grejer på PS4 när du ska dela, än vad det är på Xboxen. För det går att ja, upp på Youtube nu också? Ja, smakar. det gör det. Eh, men problemet på Xboxen är ju det att om du inte använder röst, och vilket du aldrig, du kan inte riktigt garantera heller att e e e Kinecten faktiskt känner igen det du säger. Nej, <laughs> precis. Eh, och, till exempel, och nu har de lagt till så man kan ta screenshots på Xboxen också. Och, och då är det ju lätt att missa liksom. Om till exempel vill jag ta en, ett screenshot i en cutscene till exempel, så på PS4 var det bara att trycka på share på en gång så är det klart. På Xboxen, antingen använder jag rösten, men då kan det ju vara delay från att den bilden jag faktiskt vill ha. Eller så måste du trycka två gånger på guide-knappen och sen Y för att få en screenshot. Och det tar, det tar liksom så pass mycket längre tid, så då kan du liksom missa the moment. Liksom. Ja, precis. Kodak mm. moment. Bara, yay. Jag ska bara trycka två gånger på guide-knappen ja. och sen Y. Men, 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 eller men, typ jag, jag, Xbox. Take screenshot. Åh, oh, det var tre år sedan det hände jag. Ja, fast det var det som var så synd, för att det var flera gånger i The Witcher under en cut. Jag bara, shit, det här bilden ska bli så jävla bra bakgrund. och Så hinner jag liksom inte ta en screenshot. Att och, sen, ändra scenen. Och, just det, och en sak som jag tycker är helt underbar med PS4, att man kan koppla in hörlurar i kontrollen oh, och, gud. Och, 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 och liksom få tv-ljudet i hörlurarna. Typ. Det är guldvärt. Guld. Gör som mig, köp en tillsats till Xbox One-kontrollen och så kan du också göra det. Ja. Hey! Ja, men de nya Xbox One-kontrollerna som kommer nu, de ska ju ha det från ja, början. Direkt. Vilket de borde ha haft från början. Ja. Egentligen. Ja. Vad kommer de här kontrollerna kosta? Mm. Nej men alltså De nya kontrollerna byts bara ut. Ja, de fasar bara ut. Ja, de fasar någon. ut dem. Precis Det är inte så, den här nej, utan, nej. eller Den kommer också ha det, men det kommer nya vanliga kontroller också som har det där jacket Så, redan. så Till slut så kommer det vara även äh, de kontrollerna man köper Xbox One också. då. Ja, mm. Det känns ganska lagom då, man väntade ett tag med att köpa Xbox One, typ ett halvår eller någonting, så här så ja. kommer man ju förmodligen få den Fastas kontrollen. Liksom. Ja. ja, så kanske det till och med kostar så mycket som Gamecube gjorde en gång i tiden, när den gick för typ 599 kronor. Ja. <laughs> den slutar med att man ligger två generationer efter. Mm. Mm. Yeah. Eller hur? Hashtag hoppas det funkar. Men, men det, <laughs> där känner de vill förbättra att de kunde förbättrat lite med PS4-kontrollen. Eller, eller det är väl typ snarare mjukvaran. Att det hade varit nice om man hade, det hade varit typ ett eller två, eller det något ett steg mindre, att komma till volymen eh, för hörlurarna. För måste, hörlurarna? Nu, måste, ja, nu måste du hålla inne knappen och så välja på enhetsinställningar och sådär. Vad tänker du typ om du hade hållit in i knappen och det fanns direkt där eller någonting. Eller? Jag, liksom... har ju, jag har ju det i mina hörlurar men om man har som man har mick i dem också då är det ju lätt fixat. Men annars så kanske det tar en liten tid att gå in i adjust. Liksom och jo, men jag menar mm. alltså För att du håller in i knappen, så går du in på enhetsinställningar, och där kan du sänka då. Men det har varit ganska nice om man bara kunde hålla ps-knappen, och så där har jag kunnat sänka eller någonting sådär. Det hade varit nice om man kunde sänka, eller liksom ett mindre klick bara. Ja. Um, så hade det varit ännu smidigare. Men det är fortfarande väldigt smidigt. Mm, ja, det är det. Jag gillar hur de har lagt till Spotify också i den beräkningen. Man kan sänka Spotify och höja den mm. andra volymen. Är det också är Nice. Spotify finns det PS3 också. Ja, de, de uh -huh. bytte ut uh, den här music-tjänsten. Ja. Men det är uh -huh. väl, för på, på PS3 finns ju vissa spel som klarar av att man spelar upp musik i bakgrunden på samma gång. Typ. Uh, så det är väl antagligen mm. till sådana saker det funkar också då. Mm. Men, men äh, har folk spelat något annat nu då? Men du är ja, nöjd med din PC? Ja, jag är mm. ja det. Äh, men jag köpte den ju mest nu för att... Eleganterna hade ju ett billigare Du får vis. stryka mig i Battlefield. <laughs> Bring mm. it. Mm. Nej, nej det, det gör andra så bra redan så. <laughs> <laughs> Johan Ja, är jätte, sista. Jag, alltså ja sist, det här är mitt liv. Sist, sist jag spelade Battlefield så spelade jag BF3 på PC liksom. Och så, så, jag, så jag har gått från mus mystentbord igen till kontroll. Johan, Johan. Jag, ligger jag, hård det träning också. nu för imorgon ska du få stryk. Och du och knivar dig... Knivar, knivar på, du så, knivar gör på så, du så spelar jag spelet. Gör, gör, som, gör som Emma gjorde i början, kryp en bäcka först. Ja, <laughs> ja för Man att gå från det, det, kom, det krypa så till andra. Så fort det kommer en explosion så kastar hon sig på golvet. <laughs> då, vad händer? <laughs> <laughs> jag tycker min utveckling är ganska fantastisk ändå. Ja, då. Nej, men, alltså, jag köpte den mest för att Elegant hade billigare pris. Det var 700 kronor billigare. Och, för att, och då för att förbereda mig inför Fallout och, och Battlefront. Ja. <laughs> för det, det, är typ, det är typ de spelen som jag ser fram emot just nu. Det är Battlefront och Fallout 4. Mm, nice. Metal Gear Solid 5. Whoop, whoop. Ja, jo det också, men det glömmer man hela tiden. För att Alla glömmer det hela tiden. Ja, men på tal om Gear så har jag spelat, för det var ju gratisspelet nu den här månaden. Uh, grounds ground Zeros. Grounds Zeros är det mm. till och med. Är uh, eh, Grounds Zeros? Det kanske inte var. Det kanske var Nej, Det ground måste Grounds Zeros. Ja, mm. uh, Det är så mycket S i alla fall. Uh, <laughs> och Z. Och där blev jag i alla fall positivt överraskad. Och, men, alltså, men då, och, alltså, det, det vi, vi chattade lite på SpeSite-chatten. Och, och då skriver alltså innehållet är väl inte något speciellt. Det är ju som ett interaktivt demo i princip. Uh, en dyrt demo var det också. Ja precis, om du köpte för det. 350 spänn. <laughs> Bättre att få det gratis här. Nej, men, och, men liksom, för jag, jag har ju dock jag har bara testat fyran lite. Men sen har jag spelat alla andra spelen. Och alla andra spelen har alltid haft någonting med kontrollen eller kameran som man har irriterat sig på. Uh, men i detta spelet så har jag nästan inte, inte irriterat mig med någonting med kontrollen. Allting flyter på så bra och det är extremt bra bilduppdatering. Och det är extremt snyggt och hjälp. Ja. ja, men alltså det jag känner med... Uh, för det, förra sommaren så pratade vi mycket om det, för att jag spelade igenom alla Metal gear spelen förra sommaren. Mm. Uh, och det jag känner med för att... Ni, efter att jag spelade Metal Gear Solid 2 så tyckte jag det kändes så himla bra med det upplägget de hade med den statiska kameran, hur man spelade och det funkar väldigt bra för Stealth. Mm, Sen de, är... de tog ju de bort den statiska kameran i andra versionen av trean väl tror jag? Man kunde spela med båda. Men ja, man kan man att, välja. Ja, men där tyckte jag att bandesignen var inte tillräckligt bra för att spela med den statiska kameran. Utan jag körde i tredje person, mm. men jag kände att heller det aldrig var bra. Och fyran, jag vet inte vad fyran var för spel, för det var bara konstigt. Uh, så att de har liksom förlorade den här stealthen, men jag känner att med Ground Zero så känner jag verkligen att de har lyckats få till stealth i tredje person så himla bra men Jag gillar det att, att det känns väldigt sömlöst att om du går fram mot en vägg, så lutar han sig mot väggen. Och trycker åt sidan så går han verkligen längs väggen, liksom klistrad mot den. För att det funkade väldigt konstigt i de andra spelen. Då var du tvungen att hålla inne, att trycka mot väggen och sen trycka åt sidan. Nu räcker det att du går upp mot väggen och släpper spaken, och då håller han sig liksom mot väggen. Mm. Det är sådana grejer som gör en ja, väldigt stor skillnad ja, i det stora hela. Stor det liksom flyter på liksom på det sättet, hela kontrollen och hur den rör sig och sådär. Jag tycker många spel, alltså, många tidigare spel har lyckats göra det bra till PS4-uppföljare eller så här, uppföljare eller remakes och sådär. Fixa sådana här små ja. saker. Det är väl en naturlig utveckling också, men jag tycker verkligen att man märker av det mycket från den här förra generationen till den här generationen. att... Det finns liksom, Man har åtgärdat de största grejerna och nu fokuserar man på de här små grejerna som mm. gör den stora upplevelsen i sig. Det är samma, del man fick se från nya Uncharted-spelet. Vi, vi såg, jag såg en snutt av ett mellansnack på någon av alla streams. Och Då var det någon av utvecklarna som pratade om det. då. Och, och då Tydligen var det att går man och ställer sig bakom ett skydd eh, och någon skjuter på det, så ju mer de skjuter sönder det så sjukar gubben längre sig längre ner. Ja, men det är sådana här skyddet. små detaljer som gör... Men, ja, det, det tänker inte folk i det. annars hade det varit typ att skyddet går mer och mer sönder och eh, gubben står kvar likadant och då börjar de skjuta på en typ och då måste flytta på sig. sånt börjar de ju med på i The Last of Us också. Joel hukar sig också när han mm. blir skjuten och sånt. Ja, precis. Men det är ju något du är väldigt bra på, eh, ja. fixa detaljer. Sen så kan inte jag bli jätte så här, exalterad över Uncharted-demot som vi såg för att så fort de hamnar i en eldstrid blir jag bara så. åh. Oh. Jo, jag har inte spelat någon av vart chartern än. Oh, åh, oj, du borde köpa den kollektionen sen. Ja, det är det, ja, det jag det har jag tänkt. Det gör. Så får du se vad du tycker. Alltså jag, jag, jag vill spela Uncharted 4 men jag känner verkligen men att alltså så det, fort jag kommer till striderna alltså så blir jag bara såhär, åh oh, vad jobbigt. Det kunde du bli i Läst av oss också. Ja, men då var last of betydligt bättre. Jo, jo, men det kunde fortfarande vara där. Ja, eh, jo, men det de är... större ställena mest då. De mindre mm. grejerna var väl okej, okay, men när det blev mycket folk och grejer, då mm. jobbar det Det bästa är last of us att du kan ställa på det. Uh, i, I alla fall har Uncharter 1, 2, 3 så är det ju inte så enkelt. Mm. Utan då är det liksom typ gears, fast sämre. Men det är också så här, alltså, kul spel, eller kul att få testa sen när det kommer liksom en samling. Uh, det ryktades om att det skulle komma en samling av Arkham-spelen också, tror jag. Ett av tvåan. Jag vet inte riktigt om det har bekräftats Jag vet inte heller om det har blivit inte. något mer av det. Det har varit prat om det, men jag vet inte om det har bekräftats eller inte. För mm. Det har varit kul, för jag, jag, jag har ju spelat nästan hela Arkham Asylum, mm. men jag har inte spelat City. Och Det har varit också nice att kunna spela det liksom på den här konsolen nu. Mm. Mm. Jag köpte ju Arkham Knight efter förra veckans pepp. Mm. Ja. Och Ge mig hatet Jimmy. Yeah. Bring alltså, jag, it. jag säger så här bara. Ja, ah, vad säger du? Ja, men om, om, oh, låt höra, om. reta, <laughs> uthäll. Jag nu, nu har rent... redan sett Jimmy klaga på Please, internet sure. så jag vet vad han kommer klaga på. Ja, men re rent, rent generellt så känner jag nog att det här är den svagaste delen av Rockstedys spel. Alltså <går> du är så rolig. Äh, ja, oh ja. jag, jag känner att, alltså, Arkham Knight, Arkham, Själv Arkham Knight är en Jag tycker inte om honom alls. Jag tycker att det är en tråkig skurk. Oh, och Jag har googlat sönder mig för att få reda på vem det var, bara för att skoja mig själv. Oh, jag, jag vet fortfarande inte vem det är. <laughs> det så att jag. jag har väl kommit, kommit halvvägs i spelet nu, i alla fall. Men jag tycker att eh, Scarecrow borde ha varit mm. den enda skurken liksom, i spelet som borde ha fokuserat på. För att eh, så fort han pratar, alltså han, den röstskådespelaren, John, John Mowen, han, ja, fucking noble. Oh. Alltså gör ett jättebra jobb. Han är grym. Så, jag känner så fort att Scarecrow pratar, man blir så här wow. Det är liksom, man, man, vilken mm. känsla i den rösten alltså. Men Arkham Knight, det är verkligen, man bara så här, oh, vilken tönt. Alltså, och sen... Jag har inget problem med Batmobilen Bat som koncept i sig själv, men den är med på tok för mycket. Det är liksom det, det, Den är med alldeles för mycket. Det, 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 det är inte lika kul att spela som, i den som är att spela som Batman, så det, det är synd. Mm. Eh, men när spelet är bra så är det jättebra. Men jag känner fortfarande att det är den svagaste delen i, i, i serien. Ja, då räknar inte jag med origins. Men Nej, det är jag inte tänkte Rocksteady. precis fråga det, dig. du räknar men, inte origins. Men, Rock, men origins hade en intressantare story. Det var bara att när spelet tog slut så var det precis när storyn kom igång. Så det var lite synd. Men... Mm, no. Men jag, jag känner lite, det, jag vet att kritiken många hade mot City, för att Asylum var ju precis som ett Metroid. Det var det många tyckte om Asylum på grund av det. Och sen City blev mer såhär open world grej. Och många gnällde på att det var lite för mycket skurkar i City, så att det liksom spretade. Och jag hade inget problem med det där. Men i Arkham Knight så känner jag att ja, det hade varit roligare om de hade kanske inte dragit med så mycket, för att många skurkar har vi sett i de tidigare spelen redan. Och sen liksom, jag, jag känner bara att jag hade gärna sett mer av Scarecrow. Uh, han jag vill ju liksom... jag alltid ha mer av John Noble. Där känner jag nästan att de kanske bara fokus, verkligen så här stenhårt fokuserat på en huvudskurk och sen mm. liksom kanske tonar ner på andra. och Sen har de det här problemet som Ubisoft har i sina Open World-spel. att De har så här, oh, här är dina sidouppdrag och nu ska du göra det här tio gånger. Ja, jo. Ah. Ibland vi... kan jag, kunde jag känna det också. Ja, ah. ah, vilket är verkligen såhär, ja så oh, typ så ah, men här har du typ, uh, vad är det? Typ... 20 watchtowers som ska tas över och här har du typ 20 checkpoints som ska slås ner. Man liksom bara säger nej. Nej. Men, alltså, ja. du... men, men fortfarande, när spelet är bra så är det jättebra, alltså, det är mer Batman, men liksom, jag känner att det här, de har sagt att det här är deras sista Batman-spel och det är jag glad för, för att det behövs inte mer. Nej, alltså, det tycker inte jag heller. Nej. Men, jag tycker men det är alltså, rätt bra här. Men när det är bra så är det bra. Mm. Jag är så himla långt bort ifrån alla såna här stor spel. Ni pratar om de här titlarna så här Uncharted, och eh, Batman, och Metal Gear Solid och alla de här titlarna och jag är typ helt borta från det nu. Eh, jag spelar ju bara, Det jag har spelat har jag spela på datorn de senaste dagarna eller veckorna egentligen, förutom Batman då, och Far Cry i och för sig. Mm. Och förutom det, förutom det och det och det. Jag är hemma perioder så jag har med mig datan, ja. liksom. Och eh, Så jag börjar gå igenom Steam lite grann. Och, så där. Eh, och spelat igenom eh, till ett uppdrag som vi håller på med på loading just nu. Så har jag spelat igenom en viss spelstudios alla spel. Eh, och sen har jag också testat ett spel som heter Her Story. Eh, väldigt intresserad av det här spelet utifrån recensioner som jag har läst och hela konceptet omkring det. Och speciellt eh, Alvars recension på Loading också. Eh, så hade jag börjat spela några timmar bara när han släppte den och så kände jag bara att jag var tvungen att fortsätta så jag fortsatte lite idag, eller jag spelade klart det rent inte sagt. Kunde inte sluta. Eh, det handlar om det är ett väldigt speciellt spel. Det handlar om en tjej som heter Hanna. Så man får följa henne via videos i en gammal dator. Och det är... Man sitter liksom som spelare framför en gammal dator. Jag tror det måste vara 90-tal, tidigt 90-tal. 93, 94. Så alltså det blir lite som uh, Vad heter det? Papers, Please? Så ja. du Så liksom, du liksom sitter med men alltså, du, alltså du som person är den som mm. faktiskt spelar? Ja, ja. precis. Fast, ja, exakt. Du, det är det som är grejen med det här spelet. Att du sitter ju vid datorn som du sitter vid datorn. Liksom. Mm. För jag tycker verkligen, Det finns, det här spelet finns även till ios. men jag tycker verkligen att man borde spela det på dator. För man får en mer genuin känsla av det. Uh, så man, ser sin, man kan se sin reflektion i datorn, i sin egen dator. Det är inte sin egen reflektion, utan det är ju den man spelar som reflektion. Och mm. Man ser den bara vid vissa tidpunkter och det ger en så fruktansvärt stark känsla när man ser hur lysrören blinkar lite och man kommer på sig själv att man faktiskt är i ett spel. För hela den här upplevelsen, när man tittar på de här klippen på den här Hanna då för att ta reda på Alltså man, ska, man undersöker ett gammalt mordfall helt enkelt. Och Det finns massa videosnuttar som berättar en historia bakom det här. Mm. Och Det är den man ska försöka nysta ut och ta reda på. Och Berättelsen är helt icke-linjär också. Det är precis. Liksom, du får välja precis vilka vad du vill kolla på. Ja, och det, det är det som är grejen. att Alla de här klippen som finns, jag vet inte hur många klipp det är exakt, men det är en del. Och... Det finns liksom en begränsning med dem, för du söker, du söker på keywords, alltså sökord. Uh -huh. eh, och de här klippen ligger huller om buller. Jag vet inte om de förklarar det på något sätt, men det är, de är inte linjära och varje spelare tar dem i sin egen takt, i sin egen ordning. Så all, ingen upplever det egentligen likadant kan man säga. Beroende på vilka sökord man söker efter. Så i trailern som de visar för det här spelet så, så skriver de från början Murder, till exempel. Och då kommer det upp de fem första klippen som har det keywordet i sig. Så du får aldrig upp alla klipp som har det keywordet i sig. Och det är det som gör begränsningen, att du får använda mer keywords, böja de här orden för att hitta hela historien. Och det är så fruktansvärt coolt koncept. För alltså det, det skulle kunna vara vilken historia som helst bakom, bara för att liksom tvista in det, men den här historien är så komplex. Och de här videoklippen, alltså vissa är längre, vissa videoklipp är typ bara två sekunder. Men alla har någon slags början och slut, även fast de är i mitten lite huller om buller. Alltså det är, det är otroligt svårt att beskriva det här spelet. Men det är egentligen bara baserat på den här gamla datorn och videoklipp då som är filmade på riktigt. Ja, Och det är en riktig skådespelare. Så alltså det är FMV. Eh, precis, det är FMV. Eh, så att det är verkligen ett detektivspel på det sättet. Men samtidigt så är det, det känns Det inte som ett spel. För att det är så genuint på något sätt. Det är otroligt, otroligt bra. Jag tror faktiskt, vågar säga att det här är det bästa jag har spelat i år. Och jag... Eh, Ja, Jag håller med om alla lovord som du har fått. Det är en väldigt, otroligt speciell upplevelse. Vad är det för utvecklare? Jag tror det är Sam Barlow, tror jag, har designat det i alla fall. Jag vet inte vad det är för utvecklare. Jag vet att han har gjort ett Silent Hill-spel också, tror jag. Jaha. Eller om det var båda två. Ja, det är i alla fall Sam Barlow. Det de, kan, kan de ha varit med på Sident till The Room då? Jag tror det var amerikansk utvecklat. Ja, det kan det vara. Alla, ja. det är Ja, precis. i alla fall. Jag kan knappt prata om det, för det, det, det är en väldigt speciell känsla. Och just man känner att det vilar på en själv. Man kan ju gå därifrån när man vill och man kan undersöka vad som finns på den här datorn som inte är videoklippen också. Det kan vara små notes eller hur många band liksom och videoklipp du har hittat. Och så får du märka de här videoklippen för att kunna gå tillbaka till dem. Liksom, Okej, okay, där missade jag ett ord. Vad kan jag söka på här? Okej, okay, jag söker på kläder. Kanske clothes. Okej, okay, skriver in det. Får jag upp fem klipp som jag redan har sett. Okej, okay. om jag söker på kanske dress. Får jag upp något annat då? Okej, okay, ja, då fick jag upp ett nytt. Och så kan jag utgå ifrån det till en annan. Och så Hur man ser hur hela den här historien vecklar upp sig som finns bakom de här klippen. Och att Jag vet att ingen annan kommer kanske se dem i den ordningen som jag såg dem eller hur jag vecklade upp pappret. Liksom. Det är otroligt häftigt hur, hur den här historien utspelar sig. Det är, måste även ja. bli liksom hur man kopplar ihop alla strängar och vilka röda trådar du håller i huvudet. Liksom. Ja. Ja, men precis. Du kanske inte ja. alls tänker som jag gör. När, om hon säger liksom, ”Yes, uh, I visited the store yesterday” eller något sånt där, då tänker jag ”Okej, okay, yesterday” kanske jag söker på, medan du söker på affär eller någonting. Ja. Uh, och så går vi olika vägar utifrån det. Ja, och sen kanske du har sett något klipp innan, så du vet kanske vad det handlar om och jag har inte sett någonting precis. alls. Så du liksom blir så här, varför är det där relevant? Eller något sånt där, du vet. Ja, men exakt. Ja, ja. Det konceptet det ju, är sjukt Det låter ju jätteintressant. Det, ja, de har verkligen använt liksom, FMV-grejen på ett väldigt involverande sätt ändå. Ehm, Men då ja. lägger det också stor vikt på att skådespelerskan gör så bra jobb som hon kan. Ja. Ehm, för Det här är ett sådant spel som kunde ha fallit, pl liksom fallit platt om det inte hade varit FMV. Oh, ja. Om det liksom hade varit animerat. Men typ, tänk, typ eller i noir eller typ något som David Cage har gjort. Liksom. Det kan ju bli... mm. Vilket stolpskott det hade kunnat liksom. av... Jag I början kan man tycka, oh, men gud, vad är det här för YouTube-spel? <laughs> eller någonting sånt här, liksom. Men man märker hur hennes skådespel har en mening. Till varför Det, liksom... det är så genuint på något sätt. Det... Det känns inte som en spel för det, det känns inte som en fiktiv historia på samma sätt som kanske vissa andra grejer kan göra. Och det är det som, just att man inte ens reflekterar över det. Att man bara, nej men det här är det jag ska ta reda på. Och här fick jag en tråd, nu vill jag lösa den här tråden. Vad tar den vägen någonstans? Det, och det här drivet man får i sig själv som spelare. Jag tror inte jag har känt det. Att man vill ta reda på vad det är som händer så otroligt mycket. Vad, vad, vad det är som har hänt. Att det är du själv som vecklar upp det här pappret. Det mm. ja. är det, det bästa jag spelat i år. Jag kan fan säga det rakt ut bara. Det låter lite samma känsla som man fick när man spelade Gone Home och gick runt i huset och hittade mm. grejer. Och ja. sen när man började liksom hitta narrativet utanför liksom, huvudstoryn. Liksom. Vad som hade hänt med pappan och mm. hur det gick för familjen och lite sådana där grejer. Ja, precis. Jag skulle säga att det här är typ snäppet vassare till och med. Åh, då, åh fan. Åh oh, fan. Ja. Här oh, sitter jag och spelar Batman och <laughs> Abort, abort, mission. <laughs> What am I doing with my life? <laughs> ja, nej, det, är, det är mer än bara så här ett mordmysterium som du försöker lösa, utan det är Du blir indragen i det på ett sätt. Och det är verkligen coolt, väldigt coolt gjort. Ett nytt steg. Det är därför jag känner mig så helt avgränsad mot allt det här med stort stora A-titlarna liksom, och så där. Jag är helt typ tagen av det här. För att det, det, det är så simpelt, men ändå så invecklat. Gud vad jag pröjsar det här spelet nu. Mm. <laughs> men alltså, ja det, ja det är coolt. Det, det är bra. Det är fan bra alltså. Ja vad bra! <laughs> ja, vad bra. Ja. Men, det, men det fanns på Steam och... Uh, IOS. Ja. Yes. Och Det är det, det också, alltså, det kostar 50 spänn typ. Va? Ja. På alltså, Steam också? Ja, köp. <laughs> <laughs> köp och upplev, och, alltså, bästa spelet hittills det är i år. Det. Min dator klarar för fan inte ens av Steam. Ja idag. men ja. Sen, inte den typiska uh, mobilspelsgrejen också, men då 50 spänn, det kostar 7 spänn. <laughs> Jag tycker verkligen att man måste uppleva det på, på datorn. Jag hade ju för sig köpt spelet på iOS, om jag hade haft plats på min telefon, då. när jag kollade på det i butiken. Ja, det, blir, det blir en speciell, speciell känsla ja, ja, att ha ja, det ja. på datorn. Ja, liksom. ja, ja, Jimmy. Ja, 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 ja. ja, nu gör du som Emma säger. Titta här hör story här. Titta, lägg i kundvagn. Nej, don't do <laughs> Dan... Men alltså, jag, jag har Steam på telefonen också. Jag på mig själv. Men jag använder Steams egna app här. Åh, oh, nörding. Mm -hmm. mm -hmm. Då ska vi sluta lyssna nu. Kunduppgifter, biiiip! Haha, jättekul. Oh, kortnummer! Biiip! <laughs> ja, jag bekräftar att jag bor i Sverige. 2, 3, 4, 5, 6. Ja, men det är kul att spelet är bra. Vad har du gjort, Robin? Jag spelar med Witcher. Surprise, oh, surprise. Ja. Ja, du, du såg att jag hade kommit förbi dig i procent? Hur, hur många procent låg jag på? Du låg på 67 tror jag. Ja, fan. En del kvar att göra. Jag vet ja. inte, jag inte, jag kommer inte orka köra till 100% men... Nej men alltså, frågan är om man alltså, kan man än köra till 100%? Man, man, alltså, man missar ju en del grejer också. Ja fast jag har, jag vet... Ja, men har du fått alltså, alla alltså, Gwent-kort? Nej, nej, Gwent har jag inte jag pysslat med nej, för Jag kände också jag att orkar om, inte. Nej, jag, jag kände samma sak, för jag det så här. Om jag, om jag fastnar för Gwent nu då blir jag aldrig klar. Det var kortspelet. Ja, va? liksom. jag, jag är inte ens rädd för att fastna för det, för jag tycker att det är, jag, man, man är ju illa tvungen att köra en, nej inte illa tvungen är man inte, men, men det är ganska, Alltså för just den, det questet så är det ganska avgörande att du faktiskt spelar just en Gwent-match. Ja. Uh, och jag tyckte det var värdelöst. Okej, okay. ja men det kräver att man kommer in, alltså det, det... Jag sparkar ner min mic <laughs> Det kräver att man kommer in i det lite. Innan, innan du fortsätter, förklara nu, hur gick det där till? Jag. Jag, Jag köpte Hör story på Steam. Så satt, jag med, så satt jag med benet på ett speciellt sätt och jag kliar mig på tån och när jag skulle ta tillbaka benet till i ursprungspositionen så sparkar jag till min lilla Xbox-låda, jag har micken på och micken flög iväg. Och eh, vilken var din ursprungliga ställning som du satt i? Alltså ursprungspositionen är att jag sitter som en vanlig människa och när jag kliar mig, på... ja, mig på tån så drar jag upp benet och har den på min lilla släng eh, på, på soffan. Eller vad heter det? Chaslong? Chaslong? Soffläng. Blabli-blubla? Så där nu äger jag her story. Tvåfläng. Ja, men i alla fall. Soffläng. Ja. ja, precis. Och eh, jag Eller råkade... Ch heter det. Chaslong. Chaslong. Sak samma. Den här extra grejen man kan Nej, Jag på. vet inte fan. Nu börjar. Nu, jag... Nu, ja, men i alla så fall. Det. Så då sparkar jag till med mick och det var så den flög. <laughs> <laughs> vad pratade du okay. om innan? Ja. Uh, Witchy 3. Ja. <laughs> ah. Men det var ju uh. samma i Fala och nu Vegas. så kunde man ju spela... Poker? Eller nånting. Ja, men uh, och det poker var all... i spel är alltid var... så jävla segt. Det, det var aldrig nånting. In inte Red Dead Redemption. Det är fan kul cool där. Jo, det är fan segt. Det är Ja. Cool. Det går skitlångsamt där alltså. Jag tycker det är askul där. Nej, det, det går för långsamt. Det är liksom, alltså det, det är samma nu, pr sak, typ. nu pratar vi om Emma som har spelat Dragon Age i 550 timmar. <laughs> <laughs> ja, men alltså nej. Alltså, det var typ, jag försökte spela poker, för det kom <laughs> ju någonsin en uppdatering. Jag har försöker inte Disney någonsin. Det kom ju någon uppdatering till Red Dead Redemption, eller man kunde få poker med DLC, så man kunde spela online. Och jag körde med någon kompis, och var liksom bara såhär, det tar för lång tid. Ja, nej, nej, och Gwent tar ju inte så lång tid egentligen. Nej, det går ju Gwent, ganska nej. fort. De har fixat det jävligt bra. Ja, men, men sen samtidigt så, jag menar, alltså jag har ju bara spelat Gwent typ en gång, men i stort sett så som jag har sett det, så kan man i stort sett, man har ju tre, man har ju, man ska försöka vinna varje runda. Vinner du två runder så vinner du Totalt sett så kan det bli tre runder för du måste ha två vinster. Varav du kör, du har ett eh, x antal kort och de kan du, ha, du har bara det här x antal exantalkortet över alla runder som kan ske. Och så Som jag ser det så kan du lägga det, eh, ett kort första rundan och sen så kan du bara liksom men jag är klar eh, och sen så kan du spara alla dina kort till, till de två sista rundorna och så vinner du på automatik. Jag har inte provat utnyttja det här ännu men Samtidigt så, ja. Nej, jag vet inte. Det, nej. nej. men Det, det är ett litet extra steg för att ta sig in i det. Ja. Och När det redan finns så himla mycket att göra så kanske det är något man inte orkar med. För så kände jag också, jag vill inte sätta mig med det här och lära mig. För att få 100% i spelet, att lära dig ett spel i spelet som inte ens är särskilt kul. Nej, ett jävla kortspel som, som, inte en, som inte bidrar till någonting. Jag sitter och gör massa grejer i Batman som inte är kul för att få 100%. Jo, ja, det, men det gör jag i Witch också. Jag har ju precis tagit alla frågetecken i både Novgrad och uh, och det, det är ett frågetecken. Uh, det är så här, i alla fall alla som spelar och, och vill ta alla frågetecken, så är det som så att det finns ett frågetecken som ni inte kan ta för en väldigt, eller ganska långt in i storyn. Så att ifall ni har ett frågetecken kvar och ni bara så här, hur fan kommer man dit, så tar det lugnt. Ni kommer dit. Uh, om ni däremot har kommit väldigt långt i storyn och uh, sedan har ett frågetecken kvar så är inte jag säker på att man kan komma dit igen, men det, det märker vi. Uh, men Däremot i Skellige så är det massa fina dykuppdrag överallt när man, när man ska ut efter frågetecken. Uh, och Det suger. Stenhårt. Stenhårt. Sten, Sten som, ja, som det Kan Skellige. man som 100 på det spelet? Jag tänker på, är det inte sånt det är ett väldigt stort drivet spel. Det är inte så att spelets story delas upp så att väljer du en väg så kan du inte göra vissa uppdrag. Nej. Nej, inte i, um, inte i Witcher 3. Ja, det och det är är ju spelet bra, story inte ens 50% av spelet. Nej, för det, så, det är Nej ju men typ... huvudstoryn är ändå jävligt lång. I Fala 3 och New Vegas så är det ju att beroende på vilken väg man väljer så får du vissa uppdrag. Nej, men i Fala 3 kan du göra allting på en spel. Uh, enda Fala 3? Nej, nej. du får inte uppdragen i det här uh, höghuset väl? Om du inte väljer att spränga... Ja, just det. Du, precis. Du kan, just, nej, du kan ju spränga... Nej, men vänta nu. Jag har gjort allt i Fala 3. Ja, men du gjorde ju med flera sparfiler. Ja, men det var ju bara när man skulle levla. Okej. Okay. Ja. Det uh, enda jag hade olika sparfiler var när man skulle levla. För att Man behövde ju levla. Du behövde vara god, ond och neutral. Mm. Uh, och Det är det enda jag gjorde när jag levlade var att jag, När jag levlade upp Liksom jag, jag körde ju som god, så jag upp som god. Och sen hade jag en sparfil, jag kunde gå tillbaka, så, så, kunde... så Spränger Ja just det, ja, man så kan Man kan just spränga det. megaton för, för och då hon... missar man väl någonting? Nej, för att hon, på något vagiskt vis, så överlever väl hon i butiken. Jag kommer inte ihåg. Jag, jag sprängde inte jag, megaton. Jag har för mig, jag har läst det någonstans, att hon, hon klarar sig på något konstigt sätt. För det är ju den enda questen man har i megaton väl? Det är ju... Survival Guide. Eller ja, Mo det. Moira Brown eller vad det heter. Ja, ja precis. Uh, för att det var anledningen till att jag inte gillade Falloatney Vegas. För att jag ville göra allt. Och så ja, fort där, jag kom till att jag måste det välja faktion, allt. Så började jag välja fraktioner och då slutade jag spela. För då, då var det sen nej. Ja. Jo, jag, jag har väl kört igenom. Jag körde kört igenom hela huvudquesten och börjat på dl sena. Uh, men det är fortfarande så att man känner att fan också. Jag kommer inte göra allting i det här spelet för då måste jag spela om det igen. Så det är lite jobbigt. Mm. Men det var ju också att det var, det var ju Obsidian som fick den genomtagen. Ja. Jag tror inte att Fallout 4 kommer att vara så. Nej, det tror jag inte heller. De, de gör det inte riktigt. Enga. Däremot var ju Skyrim det, för där fick man ju välja i Civil War. Precis, men jag tror att... Äh... Men, det ju, men det var ju en, i princip egentligen mest en quest där man fick välja sida. Precis, men så, då fick så, du, du fick du ändå se liksom slutet av samma quest egentligen. Ja. Så där hade man ju kunnat välja, ja, för man klarar ju civil war i vilket fall. Ja det gör man. Så eh, man klarar ju questen, så att... det spelar inte ingen roll. Det tråkiga med Skyrim är att vad du än gör i världen så, det är liksom inget påverkar Du är klar med civil war men alla går runt precis som att åh vem ska bli nästa kung? <håh> ja förutom att ja, du pratar med någon bara hur blev det efteråt de tog över? Ja, oh, det är lite mindre affärer och de hatar mig för jag är inte nord. Och så, ja, oh, det var det som hände typ. Ja, men det var typ när man hade klarat sista bossen också, folk var fortfarande såhär ”Världen går under” man var såhär ”Nej, jag, I fixed it.” I fixed it for you bitch. <laughs> ja. I took a narrow to my knee. Så att, alltså att, gud, eh... den kommentaren som <laughs> droppas <laughs> hela <laughs> tiden <laughs> i typ varje stad. Uh, och, den, mig. Och, den, och den memen som blir efteråt liksom. <laughs> Ja, men det finns, ju, det, det finns, det finns en skitrolig rolig när, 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 när han blir så himla arg så här. Alltså vi måste visa den sen för den är fantastisk. Gud, jag kommer ja, alltså. ihåg när vi fastnade på skyrim Shuffle också. Kommer ni ihåg den? Oh, när du la bilden eller när du la introt? Så fantastiskt. Gud, jag... Du kan göra Skyrim-gösen. Alla mods i Skyrim, Here's a tissue for your pants, för <laughs> byxorna. <laughs> det är väl kanske dags att avrunda för den här veckan. då. att you're wet. <laughs> <laughs> Innan det ballar ur för totalt här, känner jag. Men vi finns som vanligt på Spelsnap.com och där hittar länkar till alla sätt ni kan lyssna oss på. Android och eller liksom, LSS-flöden till Android och iTunes för iOS och så vidare. Funkar det på Facebook igen? Jag vet inte. Jag såg att du la in den länken där. Ja. Jag vet inte riktigt hur du vågade. För att RSS-länkar har fått våra inlägg att försvinna på Facebook. Ja. Men ja, jag vet inte uh -oh. om inlägget ligger kvar eller inte. Jag vet, jag vet faktiskt inte. Du får kolla. Men ja. Sen så kan ni ju skriva kommentarer på Spearsignal.com, ni kan skriva kommentarer när de lägger upp på loading, Ni kan streetpassa med mig, <laughs> Ni kan lägga upp kommentarer på Youtube, och ni kan skriva recensioner på iTunes. Och det uppskattas alltid. Det är klart det gör. Även, även du Julbitar, det uppskattas. Det är bara att skriva For your pants cause you're wet. Lifelong amulet. <laughs> ja, hejdå. Ja, nej, ja hejdå. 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 Hej, hej, hej. Jag har höjt till volym 6, men det låter, alltså det ser likadant ut. Även fast jag pratar exakt lika högt. Men mm. om jag pratar såhär, nej det gör det inte. <laughs> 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 det <var> man... <laughs> I tricked you, microphone, I tricked you. <laughs> när jag var jätteliten och min eh, morfar levde så drack han kaffe på fatet liksom. Mm. Man hällde liksom kaffet på fatet. Ja, det gjorde min mormor också. Varför? För det förstår inte. Det svalnade ju då. Men hon drällde ju ner sig sen. <laughs> se Joans morfar var lite mer pro. Ja, antar jag. Säger du att min mormor inte var pro? Hon spillde ju ner sig. <laughs> Alla spillde ju ner sig när de gjorde så. Nej, de, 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 de var Johans morfar? Nej. <laughs> inte jag kommer ihåg. <laughs> Eller hur? Jag kanske det. Ja precis. <laughs> Nej, men Det är jättepraktiskt med Dolmio-sås Har man typ eh, paket korv eller någonting så bara man steker en lite så häller man på Dolmionsås så får man korvgryta. Ja men såsen är jättegod och sen kan man ha lite creme fraiche i också. <laughs> Vet vad, jag ja, såg man ju, att man du bara slängde kan... ner en korvförpackning i stekpannan. så <laughs> <händer på. skratt> Dolmio. Klart! Man, man kan dela korven i små bitar Släng ner dem bara. Man kan även lägga en jävla jävla falukorvsring bara såhär. <laughs> <laughs> det är inte ungstekt, Det är inte Dolmiokokt. Johan blir like so, fancy din. <laughs> nu. <laughs> alltså jag jag, nu tänker jag, det där är någon sån här version som Morran ska ha gjort Någon hon stekte sina ägg också. Ingen värme, så bara, nu är det, det korvgryta. Bara ner med falukorven och sen är det ba -ba. lite mio det är ingen värme här. Mm. Över en kar här, det drar. Och, och så, ska hon, så ska hon koka mat eller vatten eller vad det är i en burk på den jävla på bastuaggregatet. <laughs> så går hon runt och lägger ner sten. han borrar hål och lägger ner stenarna Golv -värme. i golvet. Golvvärme. <laughs>